Idag så ni var hjärtligt välkomna till Studio Kalmar FF. Vi sitter tre glada män här inne. Stefan med mig som vanligt. Välkommen. Tack. Och vi gästas av ingen mindre än Erik Israelsson. Välkommen. Tack, tack. Får gratulera till segern och till ditt första allsvenska mål. Tack så mycket. Känns bra? Känns mycket bra. Både med segern och med målet. Så skönt att äntligen få sätta dit den och ta tre poäng också. Var du säker på att den var inne? Helt säker från första stund. Såg direkt att linjedomaren, eller assisterande domaren säger man väl nu för tiden, att han vinkade där ute. Så det var inget snack om det, tycker jag. Men sen stack inte han. Man ska sticka direkt upp till mitt plan, va? Mm. Han stannar ju någonstans halvvägs. Så det var lite tveksamheter. Ja. På läktaren var vi inte säkra. Offside trodde vi det var ett tag. Ja, nej, men det, jag var säker från första stund. Så jag sprang ut till sektionen där. Sen blev jag lite osäker för det kom ingen efter mig och gratulerade mig, utan de stod kvar lite i mitten. Men sen vände jag mig och så kom och såg att Henke var på väg ut mot mig, så då var det inget snack. Men en liten incident som ni nog inte såg där, det var att BP satte igång spelet. Det innebär att de var ungefär 8 mot 1, så att det var väl tur att det blev mål. Ja, jo, men det var väl lite tveksamhet där, men det, som sagt, jag är säker från första stund. Ja. Du såg att den var inne. Ja, det var 3-4 decimeter. Ja, för jag trodde, alltså, det var ju en rörig situation, så jag tror inte att någon ens såg vem som gjorde målet. Vilket kanske förklarar att dina lagkamrater inte hängde efter. För det här var ju, som du sa innan, ditt första allsvenska mål. Mm. Nej, men det var skönt att få spräcka nollan. Jag har väl jagat ett tag nu och det var väl på tiden att det kom, tycker jag. Om vi lämnar ditt mål nu, får be om ursäkt, men och tittar lite till matchen, så tycker jag personligen att vi såg ett helt annat Kalmar FF gentemot vad vi har sett här efter VM. Mm, ja, men det håller jag med om. Det var, nu vann vi den mot Djurgården där första matchen efter VM-uppehållet, men det, igår var det verkligen en laginsats. Jag tycker alla var stabila och det kändes tryggt och säkert över hela banan. Tycker vi har kommandot matchen igenom och vi spelar som vi vill och får utdelning på det för en gångs skull också. Har ni gjort någonting inför den här matchen för att liksom verkligen vända på den här trenden? För att det nedre sträcket har ju faktiskt börjat närma sig ganska oroväckande. Nej, men vi har väl inte gjort något särskilt egentligen, utan vi har fortsatt träna på och kanske koncentrerade oss lite mer på vissa bitar. Samtidigt som vi fått tillbaka flera spelare. Och vi har fått bättre fart på träningar och liksom alla har velat visa upp sig. Och fått bättre konkurrenssituation igen. Så det känns bra i truppen och vi hoppas bygga vidare på det här nu. Ja. Sacramento vet vi borta här nu. Stod idag i tidningen att han botten var det 36 veckor, 46 veckor. Har du någon aning om hur det är med Mendes och Arajuri? Nej, jag uppfattade egentligen inte att de fick skadekänning. Jag trodde, eller jag såg ju att det var någonting med det, men det är inte så att de liksom började halta eller linka sådär. Men Paulus vet jag hade lite känning när han kom tillbaka från landslagsuppehållet. Det har han tydligen alltid när han har varit i Finland. Ja, i alla fall inte vad de gör det. Men sen Mendes, det var väl också något med ljumsken där. Men det är svårt att säga hur lång tid det kan ta. Men jag tror inte det är något superallvarligt i alla fall. Nej. Om vi blickar lite framåt nu så är det match redan på lördag. Gais hemma. Mm. Ni slipper resa, ni har två raka hemma. Mm, nej, men det var den här segern igår ger oss lite andrum. Samtidigt som vi kan få luft under vingarna nu fram, eller till lördag. Så det är också en viktig match. De ligger ju runt omkring där vi ligger också. Så det, vinner vi den så ser det bra ut och vi satsar ju självklart på vinst då. Men har ni någon typ av morot eller målsättning i truppen? För att ni ligger ju där ni ligger och ni tar ju knappast upp bland topp 4, känns det ju som. Vad finns motivationen för att ändå göra det så bra som möjligt? Ja, men Nanne har pratat om just det, att vi ska bara fokusera på nästa match och nästa prestation. Vi kan inte se längre fram än så, utan
ta nästa match och göra så bra vi kan då. Och sen om vi gör det resten av året så får vi se hur långt det räcker sen. Men som sagt, fokus på nästa match hela tiden. Vi har några matcher, vi ser några segrar till så är man ju definitivt på säker mark. Jag tycker att vi är det nu i och för sig. Vi är så pass bra lag. Men jag har lite en annan match i huvudet. Det är ju faktiskt Hammarby, Svenska Kuppen, som är väldigt viktig nu när vi kanske inte når fjärdeplatsen. När börjar den spelas in? För den ska spelas i... Det är inte förrän slutet av... 27 oktober, så det är ett tag kvar. Ja, men det... Som jag sa så får vi ha fokus på nästa match där. Men det är klart att man har väl... Eller man ser väl fram mot den matchen väldigt mycket. Väldigt inspirerande att spela där på Söderstadion med riktigt... ja, jag vet inte hur mycket folk det kommer, men det kommer nog en bra skara. Men det är klart att vi vill vinna där och spela final på Fredrikskans. För det är ju ett lag som befinner sig i en viss turbulens också. Och det är ju naturligtvis deras enda chans i år också att rädda någon typ av heder. Men det måste ändå vara lite glädjande för er att se att ni vinner och börjar kanske hitta rätt igen samtidigt som de torskar mot Väsby. Nej, men det är som jag sa, vi får hoppas att vi kan bygga vidare på det här nu, vinsten igår. Och sen komma med bra självförtroende och inför den matchen då. Men det är ju en bit kvar till den matchen ändå, så ja, nej, men när det väl börjar närma sig så tror jag att vi kommer vara förberedda för den fighten. Ja. Kör du. Jag tänkte på en annan grej. Vi läste tidningen här innan och det var en viss krönikör på Östran som skrev att du är brutal och han väntar bara på det direkt röda kortet. Jag vet inte riktigt om jag håller med där. Just igår tyckte jag inte att jag var särskilt brutal, men vissa andra matcher har jag väl kanske legat lite mer i riskzonen för ett gult kort i alla fall. Men igår tyckte jag inte jag var i närheten av det. Men samtidigt så jag har en tuff spelstil, men brutal tycker jag inte. Men är det inte lite så? Jag menar, det är väl ganska enkelt. Nu har det inte hänt dig. Men jag menar, med din spelstil, jag menar, du glider mycket, du tacklar mycket. Förr eller senare missar man ju. Ja, det gör man, men får väl tajma så bra att man inte missar då. Vi kan väl hoppas att vi har Ingvarsson då. Ja, precis. För han missade ju en sån brutal tackling igår. Ja. Som faktiskt skulle varit. Jaha, om du får, eller har du något mer, Stefan? Jag hade ju det, men det försvann ju. Du fick ju ordet. Guldfågelminne. Ja, precis. vill du tippa matchen på lördag? Får vi igång vårt spel och har rätt attityd som vi hade igår, så tror jag vi vinner med 2-0. Mm. Och, ja, din målskörd, den bara fortsätter nu? Den bara fortsätter. Ja. Stefan, du får också tippa. Ja, nej, men det är ju, alltså, Kalmar är ju historiskt ett sånt lag, så att börjar ni med någonting så fortsätter du gärna. Så ser det ju alltid ut. Och höstarna brukar se starka ut också, så det är klart att det blir en 2-3-0. Bra. Sen om Erik gör mål igen, det är jag inte lika säker på. Det får vi se. Det får vi se. I alla fall, tack Erik för att du tog dig tid. Tack så mycket. Nu, så yes. Att du behöver komma iväg. Och vi tackar självklart ni som har tittat på detta program och vi lovar att återkomma med mer inom snarast. Tack för denna gång. Adjö.